förmedla sig till att komma hit till Bråvalla. För i fjol var det ju omöjligt att nå någon på området. När man liksom närmade sig och bara åkte mer och mer, så var det som att plopparna på telefon bara, mjom, mjom, bara försvann. Och det gick inte, det var helt omöjligt. Men det verkar som att de har stärkt upp det i år kanske. Ja, alltså, mobilnätet. Ja, men precis. Jag har liksom så här, när jag gått runt på området idag har jag sett så här, att det sticker upp såna här, som små vagnar, det sticker upp så här stora mobilmaster ur dem. Uh-huh. Det här var det på flera ställen. Så antagligen har de tänkt på det. Ja, uppenbarligen har de det. Människor kan instagramma, människor kan livestreama. Mm. Sen har man också märkt att så här, men idag så har det varit lite lugnare än igår. Och jag vet inte om det är för att vi har också börjat märka att det är lite segare liksom att surfa på mobilen. Mm. Men jag funderar också på att människor har ju kul också. Ja, precis. Då, när de har roligt så, är det väl, så tar de väl själva uppdateringen i andra hand och sådär. Så kanske batterierna börjar sina lite. Det kan de också göra. Ja. Är det något, har du märkt, finns det några så här stationer? Det brukar man ju alltid prata om också. Det är typ så här vattentoaletter och mobilladdning. Mm. Och, så här, och värdesaker, alltså värdesaks... vad ska man säga, ja, värdeskåp. Jag har hållit ögonen öppna lite, men jag har inte sett så här stora flaggor för det i alla fall. Jag kan ha missat det, för att de har ju liksom... Det har varit mycket reklam och så här, här kan ni ladda mobilen, och det är så här företag som bara, här finns det företag. Så hittills så ser man liksom folk omkring sina mobiler och så här, av bilar och så. De tänker på det. Jag tror att idag så tänker man på det. Jag har ju uppenbarligen inte, jag har något jobb att göra, men om jag ska åka på vanligt val, då skulle jag absolut få till att jag kan ladda min mobil. Just det. Jag säger någonting mer än mig om, än om... Nej, men jag tänker också att det är viktigt i många ungdomar här. Jag tror också att deras föräldrar har peppat på dem om att, ja men ta nu en extra, en portabel laddare, eller ta nu och se till att det finns laddning. För det är faktiskt viktigt. I fjol så hände det ju en olycka. Blixten slog ju ner på Bråvalla och folk blev skadade. Tack och lov så har ju alla kliat på sig sedan dess.